Hej på er. Idag tänkte jag ta med er på en tur i målarrummet. Häng med. Här i målarrummet så finns det upp till vänster lite bets i några olika kulörer. Ni kan se nedanför på hyllan här vilka kulörer det blir när man betsar på en furuplywood, tror jag detta är. Här nere finns det paraffinolja, linolja och som vattenbaserad trälack. Och på nedersta hyllan här som ni ser så finns det några olika kulörer med täckande färg. Och vilka kulörer det är, det kan ni ju som sagt se här på hyllan under. Ovanför där hänger penslarna och vilken pensel som mäter vad kan ni ju läsa på skylten ovanför. Och så finns det små muggar också som man kan hälla upp den täckande färgen i. Jag tänkte försöka visa några olika utbehandlingsmetoder och hur man ska göra. Just det, innan ni börjar måla och utbehandla, glöm inte att sätta på er förkläder, för det är så himla tråkigt att få massa färg på kläderna. Och det som ni ska tänka på nu då, det är när ni häller upp färg, häll inte upp mer än vad ni behöver. Lite grann ner i burken. Jag använder bara toppen på penseln. Jag doppar lite färg. Och sen så stryker jag ut den. Och tänk på det att när ni arbetar med färgen här, att ni stryker med tunna lager. Det är bättre att lägga flera tunna lager än ett tjockt. Och när jag tycker att nu är jag klar, då jämnar jag till ytan med penseln så här. Så, då var det färdigt. Nu får jag inte glömma av att tvätta penseln. Innan man lägger på nästa lager färg, då tar man ett sånt här laxlipapper, det här gråa laxlipappret. Stryker lite lätt några gånger fram och tillbaka på biten. Och sen så lägger man på ytterligare ett lager färg. Då får man en yta som blir jättefin och slät. När vi ska tvätta en pensel så gäller det att vara sparsam med vattnet också. Och det jag brukar göra det är att spola lite lätt och samtidigt hjälpa till med fingrarna. Jag är lite försiktig med penselborsten. Och när jag tror att den är ren, tar lite papper och så provar jag. Och så ser jag, ja, det var ingen färg kvar i den, för pappret blev inte färgat. Och då kan jag ta och hänga tillbaka penseln på sin plats. Det är precis som med vanlig täckande färg, är att man lägger två lager. Man lägger först ett tunt lager, sen slipar man lite lätt med ett laxlipapper och så lägger man ytterligare ett lager. Man kan upprepa detta fler gånger och få en riktigt glänsande fin yta. Jag doppar bara toppen i ett lack och sen lägger jag på ett tunt lager trälack. Ganska glänsande fin yta och den kommer garanterat bli ännu mer glänsande om ni slipar emellan och sen lackar en gång till. Glöm inte av att sätta på locket på lacken och tvätta penseln, och den tvättar ni precis som ni gjort tvättade penseln med täckande färg i vatten. Bets är väldigt svårt att få bort från fingrar och så. Man får slita bort det lite grann, tvätta noggrant flera gånger. Så försök att inte spilla på era händer. En yta som man betsar, där ser man träets struktur igenom. Man ser alltså ådringen på träet. Jag doppar lite grann. Och sen så stryker jag ut betsen. På den ytan jag vill. Tänk på att lägga ett jämnt lager över hela ytan. Innan ni ska betsa en grej så kan det vara mening med att faktiskt vattenstryka träet. Och det innebär att man tar en pensel och så stryker lite lätt tunt lager med vatten på. Då reser sig fibrerna i träet och när träet har torkat igen så kan man ta ett vanligt laxlipapper, slipa av lätt innan. Och sen när man betsar så kommer man få en finare yta.
och det blir lättare att få ett bra resultat när man har lackat ovanpå betsen. När man tvättar en betspensel så är det på precis samma sätt som med färgen, men tänk på att skölja ur med lite mer med vatten innan ni börjar ta på den, för det är så, som sagt, så kan sätta sig på fingrarna. När betsen har torkat så måste man lacka den med en betslack. Det sista som jag tänkte visa, det är att olja med paraffinolja eller linolja. Samma sak, jag doppar lite lätt i den och så stryker jag på. Och om ni tittar noga nu så ser ni att det blir ytan på träet blir lite mörkare utav linoljan. Och jag stryker på relativt flödigt, för det kommer sjunka in i träet. När jag märker att linoljan har sjunkit in ordentligt, det brukar ta om 5-10 minuter, då kan jag välja att lägga på ytterligare ett lager och låta det sjunka in. Och sen så tar jag en liten papperstrasa och så torkar jag av överflödet, det som inte har sjunkit in. Och då finns det en sak att tänka på, det är pappret. Måste vi slänga i plåttunnan med lock här, för annars så kan pappret börja brinna. Nu tar jag penseln och torkar ur den så mycket jag kan med vanligt papper helt enkelt. Och sen hänger jag tillbaka den på sin plats. Så, nu har vi gått igenom 4 olika utbehandlingsmetoder. Och vi har gått igenom hur ni ska tvätta penslar och såna här grejer. Och jag hoppas att ni ska känna er redo för att arbeta med ytbehandling i slöjden. Lycka till!